spelningar känner jag igen vissa scener som jag sett på tv. Korta klipp med en obegriplig och sinnessjuk seriemördare som beter sig. Jävlar, liten jävlar! Jävlar, din satans jävla grisjävel! Din satans jävla grisjävel! Men nu ser jag också någonting annat. Jag ser en förvirrad och drogpåverkad person som inte verkar veta vad han är. Och jag hör avslöjande samtal mellan Kvick och hans vårdare. Och det är en växel då? Mm. Ska du ta den utan vatten? Jag har det. Vad behöver du kolla? Jag kan min. Jag ska ta en till på en gång. Ja, kanske. Ja. Xanor är ett snabbverkande benzodiazepin. Och Kvick får många olika sorters benzodiazepiner. Starkt beroendeframkallande och narkotikaklassade preparat. Och Kvick verkar ha obegränsad tillgång. Men alltså flera milligram Xanor per dag. Flera tiotals gram Stesolid per dag. Till natten ett par olika Halcyon och andra preparat i kombination till natten. Alltså det var jättemängder. I medicinjournalerna ser jag hur det ofta bara går ett par timmar mellan tabletterna. På ett av videobanden framgår det hur Kvick ber att få överdosera. Nej, jag kan inte, orkar inte mer. Jag orkar inte. Jag får ta en till sen och det var skitsamma om jag överdoserar lite. Det var länge. Jag känner lite.